Namaste yogis och vänner! Välkommen till det här yogapasset som fokuserar på nacke och axlar. Ett yogapass som du inte behöver ha någon yogamatta eller yogakläder eller någonting. Utan du kan göra det här precis där du är. Så du kan sitta på en stol eller på din säng eller på golvet i soffan. Där du känner att du behöver vara och där du får mest ut av det här yogapasset. Känn att du sitter bekvämt. Känn att du kan sträcka på dig. Känn att andningen börjar bli lugn och fokuserad. Gärna in och ut genom näsan. Så ska vi börja med att rulla axlarna. Så vi rullar dem framåt, upp mot öronen, långt bak, långt ner. Igen, fram, upp, bak, ner. Och igen. Och känn att andningen kommer ner så att du inte andas fortare och fortare utan långsammare och långsammare. Så att rörelsen kan bli lika långsam som andetaget. Vi byter håll. Nu går vi ner, bak, upp, fram, ner, bak, upp, fram. En gång till. Sista varvet. Ska vi låta armarna komma upp. Och då vill jag att du också samtidigt tittar upp på händerna. Så du sträcker ut framsidan. Eller du sträcker ut halsen. Andas ut. Armarna kommer ner. Och då kan du föra hakan mot bröstkorgen. Igen. Andas in. Blicken kommer upp. Sträcker ut halsen. Andas ut. Hakan mot bröstkorgen. En gång till. Andas in. Andas ut. Sista gången andas in och andas ut. Nu vill jag att du vrider huvudet långsamt åt höger håll. Ha gärna blicken på nästippen. När du kommit så långt du kan till höger, fortsätt med blicken bakom ryggen. Så känner du faktiskt att när du flyttar blicken så kan du vrida huvudet lite till. Blicken tillbaka på nästippen. Sakta, sakta vrider vi åt vänster håll. Vi har inte bråttom. Vi glömmer inte att andas utan vi andas lugnt och stilla. Blicken på nästippen. När du kommer över till vänster sida och du kommit så långt du kan så flyttar du blicken och tittar långt bak, bakom ryggen så känner du att du kan vrida huvudet lite till. Det är huvudet, inte överkroppen som ska vridas. Blicken tillbaka till nästippen. Så vrider vi huvudet tillbaka till höger sida. När du kommit så långt du kan till höger så flyttar du blicken igen bakom ryggen. Känn att du vrider huvudet lite till. Blicken till nästippen. Och nu tar vi oss över till vänster sida. När du kommer så långt du kan till vänster sida så flyttar du blicken bak ryggen. Och känner att du sträcker ut här. Blicken tillbaka till nästippen. Och vi för huvudet mot mitten. När vi kommer till mitten stannar vi där och så för vi hakan mot bröstkorgen. Rullar över huvudet. Till vänster axel. Nu ska jag göra det andra hållet. Så rullar du ner huvudet. Haka mot bröstkorgen över till andra axeln. Och vi repeterar och kommer över. Motsatt axel. Och vrid huvudet där det känns. Och här behöver jag. Och så kommer vi sakta över till andra sidan. Och så kommer vi med hakan till mitten. Lyfter upp huvudet. Nu vill jag att du för armarna bakåt. Handflatorna pekar ner mot golvet. Och så pressar du armarna
mot varandra, handflatorna ner mot golvet. Hakan kan komma mot bröstkorgen. Kanske vill du vrida på huvudet. Men handflatorna ner mot golvet och så armarna så nära varandra som det går. Nu vrider du så handflatorna pekar mot varandra. Och så gör vi likadant till här. Glöm inte andas. Jag tycker det är skönt att försöka få igång lite cirkulation här i nacken. Så jag rör mitt huvud. Men vill du stanna vid någon punkt så gör du det. Vi flätar ihop fingrarna. Lyfter händerna från ryggen. Och så för vi händerna till vänster sida. Och så låter vi huvudet falla åt höger håll. Jobba vänster armbåge bakåt. Sänk höger axel, sänk vänster axel. Djupa andetag. Kommer upp med huvudet. Sträcker bak armarna. Och så gör vi likadant på andra sidan. Sänker vänster axel, sänker höger axel. Lugn, fin andning. Lyft upp huvudet. Kom bak med armarna. Och vi släpper. Nu vill jag att du flätar ihop fingrarna igen. Håller den om höger knä. Och sitter du på en stol så kan du hålla under knät här. Och så rundar du ryggen för hakan mot bröstkorgen. Dra isär skulderbladen, sug in magen. Djupa andetag. Låt all spänning få följa med ut andetaget. Håller du andan så håller du kvar spänningarna. Vi vill ju släppa dem nu. Andas in, kommer upp. Andas ut, släpper och så tar vi andra sidan. Och dra isär skulderbladen. Så du drar och pressar knät ifrån dig in i händerna och händerna pressar mot knät. Så du kan verkligen dra isär skulderbladen, runda ryggen, sug in magen, haka mot bröstkorgen, lugn andning. Släpp ut allt. Och andas in, kommer upp. Andas ut. Nu kommer vi över på alla fyra. Och sitter du på en stol så sitter du kvar. För vi ska göra katt-ko och det kan du göra sittande så här. Men vi som är på golvet, vi kommer över på alla fyra. Så gör vi katt-ko. Andas in, sträcker ut framsidan. Andas ut, skjuter rygg. Igen, andas in. Andas ut, skjut rygg, sug in magen. Igen, se, rör huvudet också här. Andas ut, skjut rygg. Sista gången andas in. Andas ut. Så kommer vi upp i en hund. Och så ska vi gå med händerna mot fötterna, fötterna mot händerna. Så du som sitter på en stol kan ställa dig upp. Böjer ordentligt på knäna, håller om armbågarna, slappna av i nacken och så hänger vi här och gungar. Verkligen känna att nacken får slappna av här och får hänga fritt så att du inte håller upp huvudet på något sätt. Utan alla muskler i nacken här ska få kunna slappna av och bara hänga och dingla. Gunga kanske från sida till sida, lugn andning. Kanske vill du vrida huvudet lite. Det viktiga här är att just bara låta huvudet få dingla. Låta övre ryggmuskler och nackmuskler få vila här en liten, liten stund. Och inte behöva hålla upp huvudet. Så tar vi oss försiktigt tillbaka ner på knäna. Öppna upp mellan knäna. Rumpan mot hälarna. Armbågarna framför här och vila pannan på underarmarna eller händerna. Kanske vill du knyta, göra knut, alltså
av händerna, jag vet inte vad man säger, och sätter dem ovanpå varandra och vilar pannan här. Eller om du vill ha en kudde eller någonting. Vad som passar dig bäst just nu. Ta några djupa andetag. Försök känna att axlar och skulderblad får glida ner längs med ryggen. Så kommer vi sakta upp till sittande. Jag hoppas det känns bra. Om du tyckte om videon så får du väldigt gärna ge videon en tumme upp. Lämna gärna kommentarer här nedanför videon. Glöm inte att prenumerera och klicka i den här lilla symbolen som liknar en klocka. Så får du en meddelande när jag lägger upp en ny video så att du inte missar det. Tusen tack. Ta hand om dig. Så ses vi snart igen. Hej då!